allesammans välkomna till en ny video. Vi ska spela in en video med slime. Okej, då öppnar vi. Och hon, min lilla syster Lea, kommer vara med. Hej. Det här känns ju... Ser ni? Alltså, stretchigt. Varför har ni inte gjort det här barnen? Det är kladdigt. Så, nu får du halva. Dra. Ser ni, alltså, det här slimet är jättestretchigt. Oh my god, kolla. Nu ska jag täcka, hela skärmen. Okej, nu ser ni. Oh my god. Ni ser mig emellan, va? Äckligt, va? Nej, dra inte mitt slime. Vi har varit på Majberg idag, så vi har shoppat lite i tröjor och sånt. Och alltså, vi köpte slimet. När vi shoppade. Men det var inte allt slime, för att min lilla syster var också det, lite grann. Jag har tre syskon. En heter Nova och hon är min stora syster. Hon heter Lea. Och sen har vi en lilla syster, så har vi en lilla syster till och hon heter Hailey. Alltså. Hon kommer på kladden i ett hål. Ja, men vi borde ha en sån här, vad heter det? Alltså, slime som... Ja, men kolla på mitt. Nej, akta, nu ska jag visa dem en sak. Kolla. Kan du göra så här då, vänta? Det hänger! Alltså, är det som om mig? Alltså, på riktigt, jag dör. Kolla! Det är hur stretchigt som helst. Ja, och kletigt. Ja, men nu måste jag visa kameran vad jag har gjort. Vänta, jag måste bli färdig med det. Alltså. Äckligt. En äcklig klump! Ska jag säga? Ska jag visa vad som håller upp så att ni ser oss? Det är den här som håller upp. Jag bara sätter fast. Så. Eller på. Alltså, kolla. Nu fick jag skärmen. Nej, inte så starkt. Nej. Och så sitter fri. Alltså, jag vet inte vart vi köpte det här slimet, men jag kan fråga min stora syster. Nova, vad köpte vi slimet? Men det finns på Maxi också, gör det. Det här är äckligt. Och sen ska jag forma den till en bajskorv eller någonting bara. Ja, men ta inte. Nej, jag ska. Men det kommer vara en grön bajskorv. Sluta. Jag har aldrig sett en grön bajskorv. Nej, men nu får du väl vara att någon har ätit grön. Farfar, vi spelar in en video. Va? Vi spelar in en video. Farfar. Alltså, det här är inte bajskorv. Okej, vill ni se min bajskorv? Den är plötslig. Ja. Kolla vilken äcklig bajskorv. Och kolla nu. Flytt på fläsk. Här ser ni. Det står ELASTI PLASTI. Så, jag sa inte hela ordet, för ni får ju tänka lite till. Ja, så nu ska vi kladda runt skärmen. Så, hej då! Det var den här videon och nu slutar vi. Farfar, en zombie. Arban. Nu